Du har precis fått hem en vara som du har köpt på nätet. Vad roligt! Men ibland blir det ju inte som man har tänkt sig. Vad gör du då? Jo, surfa in på hallåkonsument.se för att ta reda på om du kan ångra ditt köp. Då får du reda på att du oftast har 14 dagars ångerrätt när du köper varor på nätet. Så du kan skicka tillbaka varan och få pengarna tillbaka. Bra va? Vi hjälper dig att göra rätt när något har gått fel. Få svar och hjälp på hallåkonsument.se.